Tarvii uppgift nummer 2. Tarvii beräkna 8 multiplicerat med 0,3. Tarvii, då vet vi att 8 multiplicerat med 3, det vet vi det. Det är 24. Så det vill säga 8 multiplicerat med 0,3. Det måste kunna finnas också 2 och 4 där. Men vi har ju en decimal där. Det måste vara en decimal där också. Så det måste vara 2,4. Tänk på här också är att ni har mindre än 1 om man säger så. Så det ska vara mindre än 8 som ni kommer att få. Inte exakt 8. Eller mer än 8. Så det ska vara mindre än 8. Och då det är lämpligt att ha 2,4. Så det är 2,4.